Hello everybody! Hello! And welcome back to Mehmets grill och braj! Jag måste få börja videon med att säga förlåt. För att vi är tillbaka med den här jävla skiten. Alltså varför dör aldrig någonsin här? Varför tar aldrig de här videorna någonsin slut? Och varför har vi bara en enda video det på hela kanalen? Jo, jag vet inte. Ja, det börjar bra i alla fall. Vad fan? Hello everybody! And welcome back to Air Rape with Stekarne. Ni ser vad jag gör. Många av er har frågat om att få en till vlogg med den här efter att vi bytte rör. Men först så ska jag nämna vad som gjort i den här. Om ni inte har sett videon, vi har ju byggt en ny framvagn på den här. Helt nya slick go-kart däck, säkert skitbra i snö. Kommer understyra som en jävla dåre. Men ja, vi har fixat en fjäder till kopplingspedalen så att den faktiskt går att hantera lite bättre. So I'm out here today riding on big roads. Det är en underbar jävla dag. Det är kallt som fan. Men det är väl gött inte. Skillnaden, alltså det blev en gigantisk skillnad när vi fick på den här däcken. Det wobblar typ ingenting. Vi har drevat upp den med 13 drev fram nu istället. Åh jävlar vad understyr. För att få bättre toppfart och få den lite lugnare. Drifta lite också. Nej! Aj. Stör jag trafiken lite här, men det är en annan femma. Folk kan ju fortfarande köra bil trots att jag är ute och kör här. Varför står det still i korsningen för? Vad gör hon? Hon kör ut mitt i korsningen, ställer sig där, blockar för alla och vägrar flytta på sig som att jag är i vägen. Fast jag står ju på sidan av vägen. Jag kan fan inte vara sån. Åh jävlar, vilken god färs fan. Kärringen stänger sig mitt i korsningen bara. Jag fattar ingenting. Jag ser någon som sitter oskyddad på en go-kart. Vad gör han? Hur kör jag bil? Nej, jag har glömt bort hur det funkar. Alltså vad fan. Och så svänger vi. Nu kommer vi iväg. Sväng för helvete. Jag har full vänster och jag kommer rakt fram. Men sväng please alltså. Tack så mycket. Jag håller ju på att bygga, för er som vet, jag håller på att bygga en radiostyrd bil. Alltså min färs, vad heter det? Min 740 radiostyrd. Jag har inte slutat med det projektet. Jag har bara... Jag behöver köpa en massa drev och kuggar och elmotorer och lite potentiometrar och lite allt möjligt. Och det tar en stund att få allt sånt där från Kina, för jag tänker fan inte köpa det från någon svensk butik, för det är överprisat sina helvete när jag lika gärna kan importera det från Kina bara. Det här gick inte att köra längre, det var ju kul. Det är det där med att ratten släpper hela tiden. En liten designflaw. Den går inte att svänga åt vänster och den går heller inte att svänga överhuvudtaget. Nej, men jag har en lösning på problemet. För att jag har en Volvo, då har man alltid med sig verktyg. Man vet aldrig när det behöver börja rasa. Kolla. Sitter ratten fast igen. Så, liten intermission, ratten släppte. Men med det fixat. Så
så åker vi vidare. Motherfucker. Alltså det är... Ni sitter ju på alla sina skärmen och klagar. Åh, varför gasar han inte för? To be briefly honest, brutally honest. Jag vågar inte gasa med den här. För att den är... hemsk. Alltså det är helt omöjligt att kontrollera skiten. Folk stirrar på mig när jag är dum i huvudet. Men det kanske jag är också. Oh my god. I alla fall, jag tänkte på en grej. Ni vet hur de gjorde AirPods, alltså Apple AirPods, för en simpel anledning, man ska slippa kablar. För kablarna trasslar i sig och jävlar sig och har sig. Om man tar trådade hörlurar, sätter fast de här i skorna och sen bara skakar man foten, då knyter ju skorna sig själv, för de trasslar sig så jävligt ändå, så att vad fan, kan du lika använda till någonting bra istället. Här kommer en ambulans, så att vi inte kör på den. Varje gång jag gasar så svansar hela skiten när det är snö. Såja. Hela bakaxeln funkar ju som en naturlig fjäder. För att den fläckar, oh jävlar, jag kan inte släppa att den, för den flexar liksom. När man kör över gupp och sånt. Welcome to orten. Här har vi lite exotisk miljonprogram. Fina betongblock. Mycket mögel i garagen. Yes. Jag gillar allas reaktion man ser. Alla bara, vad i helvete när de ser det här. Vilket är fullt förståeligt, men det är en kul reaktion att få. Vem är det som fucking stänger av strömbrytaren hela tiden? Sluta med det. Yes, so this has been Ear Rape and Ride Out with Stekarne. Kanske inte smartaste att köra vid ett sjukhus. Utanför en polis. På ambulansgatan. Vid polishögskolan. Och största häktet i södra Stockholm. Och det är ishalt. Ja. Och folk kan inte köra bil. Och alla sitter och bara... Fan, va? Du för någonting? Ja, jag vill bara tacka här från Mehmet Grill och Braj, Stekacke och Lukarne, att ni har kollat på den här dåliga videon. Men sen innan vi går så vill jag tacka Lukas _ Martin för det här asnice spontanvarstoppet som han bara skickade från ingenstans, där två eller tre idiotautister står och varvar kändis sina moppar och fossar sina papper för 35 papp. Yes, yeah. So I thank you very much for that. Och jag hoppas att du eventuellt funderar på att jag kanske ska unsubscriba från Stekarne. Ja. Jag kanske bara ska sluta kolla helt. Vänligen sluta för alltid. Bara, ja. Gör något av ditt liv. Ja. Plugga. Typ. Eller nej, förresten. Thank you very much for watching this video. Eller nej, jag bara skojar. Inte tacka. Sluta kolla bara, please. Hejdå. Please.